samling igen. Hej barnen! Tack för hem och hus. Tack för hem och hus. Tack för alla vänner. Tack för alla vänner. Tack för mor och far. Tack för mor och far. Tack att du är med mig. Tack att du är med mig. Alla mina dagar. Alla mina dagar. Idag har vi med oss en väska. Ja, vad är det för väska? Det är en väska full med sånger. Ah. Så att idag ska vi dra sångpåsar, eller små sång... Vad kallar vi det? Sångpåsar? Små ärtpåsar ser det ut som med bilder på. Precis, för att veta vad det är vi ska sjunga. Aha, då får vi se vad vi ska börja med. Ja, vi får öppna här. Okej, okay. Då måste man blunda också. Det är alltså det blir lite hemligt. Absolut. Oj, vad spännande. Men jag behöver inte blunda, eller? Nej, den här kändes... Det är krokodil. Det kan ju vara sån om. Ja. Näsan, hår i näsan, hår i örat.
Det tror jag. Ja, hoppas jag att ni hittar alla ställena. Ja, nu ska vi se, nu blundrar jag igen. Ja, nu får du blunda. Oj, det är tomt kanske, eller? Nej, jag känner någonting ärtigt här nere. Ärtigt? Nej, men kolla här. En trumma. En trumma. Den gillar jag. Vi tar och klappar på våra lår som om de vore en trumma. Och plötsligt är det bom bom då. Ja, just den bom låter stora trumman. Nu har jag plötsligt tagit ur den där. Ja, okej, är du beredd då? Ja, vi hoppas det. Ja. Vi säger hej, hej då och tack för